The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till Crackback! Oh yeah! Indiandanse. Ja, precis. Nu kör vi här. Idag så ska vi till Twilight igen. Vi var där i förra avsnittet. Precis. Ja. Och idag... I förrgår. För alla. Och gud vad jag blir sugen på chips nu. Jaha. Åh, yeah. Lace chips vet du. De lättsaltade Lace chipsen eller sour cream chipsen eller salt och vinäger eller barbecue. Åh, fy fara och vad jag suger. Åh. Okej. Jag fick en sån där craving som... Men skitsamma, idag ska vi döda draken. Och inte vilken drake som helst, utan vi ska döda hydran. Inte för att avbryta det, men det lät som ett väldigt sponsrat inlägg där. Det här är absolut inte sponsrat utav McDonald's eller McDonald's. Ja, det är gott. Lace. Alltså det finns ju Lace som jag tycker är bra. Jag tycker även om Estrella, jag tycker om OLV, jag tycker om Willys och jag tycker om Ica's chips och Ica Basic. Så där, nu är vi köra. Nu är vi klar. Det är inget sponsrat avsnitt. Nej, alls. Jag sitter ett Crackback sponsor. Okej. Okay. Välkommen till Crackback i samarbete med Lace. Nej, ska jag vara. Ja, det är inte, ska börja. Det är inte sponsrat något som allt och inte för kompan heller. Nej. Men vi ska döda hydran idag. Två hydror ska vi döda. Mm. En till mig och en till dig. Och jag tror det kommer bli ganska enkelt, för när vi har låst upp dem, då har vi tillgång till Dark Forest där vi ska döda Night Phantom. Och vi ska även döda Urgasten. Urgasten? Så, Urgasten, och den finns i... Inte Urgasmen då? Nej, inte Urgasten, utan Urgasten. Okej. Okay. Och jag tror att det är en gast som finns uppe i slotten och sånt där. Men vi drar till Twilight i alla fall. Mm. Du satte en sån här spawnpoint, va? Med din sån här. Du, innan du börjar. Mm. Du sa att du sprang och laddade det där innan. Ja, med min jävla resonance fluxkapacitor. I förra avsnittet. Varför gjorde du det för? Men min fluxkapacitor rymmer bara 20 000. Eller 20 miljoner RF. Du. Mm. Ta den. Vad är det för något? Det är en Weyen fluxkapacitor som håller 80 miljoner RF. Det är 4 gånger så mycket som min fluxkapacitor. Så den... om du skiftar, om du snickar ner och högerklickar på den så ser du att den står charge hotbar. Mm. Då kommer den ladda ditt svärd och allting sånt där medan du är ute och flyger. Trycker du högerklicka en gång till så är det charge armor och held items. Yeah. Då charger den upp din armor och dina verktyg hela tiden. Okay. Och sen har du charge armor and hotbar. Då är det bara den där nere och armor. Okay. Mm, så jag har den på charge armor och held items. Lighten. Okej. Okay. Visst är det nice? Ja, det ser väldigt nice ut. Du behöver inte åka hem. Nej, precis. Vi sticker inte till Twilight. Ska vi se, vad har vi där i Twilight? Portal. Så. Ja. Där var du. Du, vi ska till ungefär samma ställe som vi gjorde förra gången. Mm. Så... Du, det hände någonting. Ja, jag ser också det. Server closed. Vi ses vid hydran. Mm. Ja. Har du kompan? Ja. Server. En liten server closed fick vi med där också. Ja, jag sa ju det förra avsnittet att tummar inte upp avsnitten så stänger jag ner servern. Så är det. Ja, det vill jag se. Så det är inte bara vi som förlorar på det då. Det är du också, Jinx. Ja, jag vet. Så glöm inte att trycka en liten tumme upp i alla fall på kompan och mig. Ja, precis. Mm-hmm. Annars blir det ingen mer crackpack. Nej, då går vi tillbaka och kör... Nej. Vad fan heter det? Pioneers, ja. Pioneers, ja. Ja, det var en... Ja, det... Jag tyckte inte om den modpacken egentligen. Alltså, själva packet var väl ganska tråkigt, tycker jag, men... Ja. Jag tycker det var rätt kul att köra 1.9-pack. Ja, jo, det var ju också, ja, jo. Men nu har det kommit, jag har ju kommit jättemycket 1.10-moddar med nu. Har till exempel Mekanism har ju stöd för 1.10. Tinkers Construct är ju 1.10. Men det känns som att vi fortsätter hålla oss på 1.7 ett tag nu. Ja, det känns som att det är det som funkar. Är det som hänger där? Kolla in denna, kolla.
Han är helt instängd där. Tackar. Åh, det kliar ögat. Åh! Vi släpper ut han. Ja, det gör vi. Han sitter i buskarna med ju. Ja, så. Så. You're free. You're free. Vi skulle kunna göra så här. Jag tror man kan göra så här. Att man, om vi gör så här till Twilight-portalen. Bam. Nej. Oj. Men då ska vi till Twilight-portalen igen. Nej. Stå kvar där då. Jag trodde man kunde skicka han till. Mm-hmm. Nu ska vi se. Fel håll. Jag kommer till dig, kompan. Jag kommer. Jag är nästan där. Det är en gul som på andra sidan. Gul? Eller orange eller vad nu är för. Orange är visst. Vi ska upp här, den körde vi förbi. Är du här någonstans eller? Ja, där är jag. Där är du. Här är du en till. Ja, men titta. Jo, ska lilla gubben flyga? Ska han flyga? Jag kunde inte flyga. Så, då kör vi. Vi drar mot, yes. mot draken. Nu är vi... Försöker att inte bli, vet du, inte irriterade. Nu vart det fel när vi stoppade. Ja, skitsamma. Det blir bra. Vi har ett sånt träd här. De här träden. Luktar de gott? Nej, men det är ju en spawn här under. Mm-hmm. Mm. De här finns i Overworld också. Aha. Under spawnen så ligger en kista. Mm-hmm. Mm. Finns det ost i den? Jag vet inte. En portal gun. Oh, det där är ju sån... Peabody's portal gun. Vad är det där? Chocopedia ska jag ha! Chocopedia! Vad är det? Va? Vad är det? Det var, jag vet inte vad det är för någonting. Jag ska titta. Då vill jag ha den här Ring du, of Partito. Chocopedia? Jag ser inte vad det står i en sidan. Jo! Hej! Ja! Det är ju till de där gula fåglarna. Den kan gula du få. Jag tror jag har en sån hemma redan. Vad tänker du? Vadå gula fåglar? Har du inte sett de gula fåglarna? I Overworld? Nej. Har du inte gjort det? Ja, det måste vi hitta såna. Kom nu. Så ska vi döda den här draken. Ja, när vi kommer fram dit. Ja, vi är. Vi är. Är vi? Ja. Vi är redan framme. Jag vill ha dem här. De. Tackar! Han är bakom, bakom den här kullen här. Okej. Okay. Ska vi bara dra in och spöa honom eller? Ja, jag tänkte det. Jag ska... Ja, jag vill se hans HP. Ska vi ta den med pilbåge kanske? Jag har ingen pilbåge. Du har ingen pilbåge, Bubbias. Nej, jag har ingen. Så, ja. Men det är han då? Han är här. Ja, ser du han? Ja, vad ful han är. Ja, jäkla grisa. Jag står här och skjuter på honom. De bara studsar av dig. Det gick bra, jag går fram och slår honom på käften. Gör det. Och då, ser du hans... Oj! Jäklar, oj. Nu kommer jag. Bam! Oj, inte ens du one-shotan. Så. Du fick han. Hydraslea. Vad fick du? Jag fick fjärr i blood och jag fick i gult hjärtan. Jag fick en Hydra Trophy. Hydra Shop fick jag med. Okej. Okay. Det var det jag fick. Okej. Okay. Ja. Det är lite ny då. Som jag också får. Ja, det tycker jag. Vad har vi? Jag tror vi har en rakt fram här. Okej, okay, vi rör oss. Let's move out. Du, titta. Här är den vi var nere i förra avsnittet. Är det? Mm. Hä? Ja, det är den, ja. Det var det, ja. Ja, visst är det. Ja. Ja. Mm. Men vad har vi här borta då? För nu borde ju jag kunna komma in i... Åh, den laddas inte in. Åh, gud vad jag är hungrig. Chips. Chips. är så sjukt. Alltså jag menar sjukt sugen på chips. Där kommer väl inte jag in. Vilken då? I chipspåsen? Ja.
Vart har du tagit vägen? Jag är bara rakt fram. Rakt fram. Jag är här nere. Straight one. Jag ser dig, tror jag. Jag ser dig. Bra. Vi ska över här, så kommer vi komma till... Vi ska snett uppåt. Oh, du är en sån kulle, du. Ska vi kolla på den här? Är du med? Vadå? Dunk, dunk, dunk. Så, 7, 11 rakt in. Damn! Han också. Titta. Och titta där! Ser du han här? Vadå? Han är dödare. Nej. Det är sånt spöke. Aha. Vad ska vi göra här in? Jag tänkte jag skulle lägga av lite skit i kista. så. Vad kul det med den här AI-grejen som man bara slår en som dör alla. Ja, ah, jag vet. Underbart. Oh, en spindel. Spawner. Spawner. Är det ingen kul alls i de här kistorna? Nej. Men det är mycket år, säger du då? Mm. Har du satt någon core i en sån här ändå? Vad sa du? Har du satt någon core i en sån här än? Nej. Det får du göra. Ja. Du. Där. Vad är det? Torchberry. Vad är torchberries för något? Torchberries? Ja. Ingen aning. Ja, tack för den, Televerket. Han smällde en kista. Med allt skit i. Och så fick jag dem där. Var det? Ah! Vilket mög. Det har vi faktiskt i kista. Så. Den också. Nu så. Nu är jag redo. Så då borde vi... Move out. Roll out, Septicons. Jag bara önskar att det kommer en ny sån. Ja, det hade faktiskt varit nice. Så har du sett den tecknade serien Mask? Ja. Fasen vad bra den är. Den hade jag velat ha sett en vanlig riktig film på. Det finns ju. Nej. Jo. Gör det? Inte det med Jim Carrey. Nej. Kom här, vi har en liten labyrint här. Vad menar du då? Mask. M.A.S.K. Jaha, jag trodde du menade den tecknade liksom... Den. Nej, inte den. Nej. Jag tänkte... Ja, vad är det här för labyrint då? Han är en labyrint. Mm, vad är det med den då? Den har kistor. Den har loot. Och den har spawners. Vad svårt att gå igenom den här då. Ja. Bara en massa skit. Ja. Man skulle göra sånt där utan att flyga egentligen. Nej. Jo. Nu, om vi kör, det är svårt ju. Om vi kör rakt fram här nu så kommer vi till en hydra. Okej. Kommer du, kompis? I'm coming! Bom. Hey. Badum, bom, badum. Hallå. Bam, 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 badum, badum, bam, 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 bam. Oh, DuckTales. Ja. Ah. Ah. Oh, yeah. That's the slut. Slut? Slut. I'm not a slut. Ja, det kommer till ett slott. Mm-hmm. Vart är du då? Jag är här. Du flyger så snabbt. Nej, jag flyger lika snabbt som dig då. Jaha. Jag hoppar ner och väntar. Jag väntar på dig, kompan. Okej. Jag väntar på dig, kompan. Jag är vid slottet. Jag har fortsatt länge. Vakta. Okej. I'm flying. Flying to the moon. Där, jag ser dig. Ja. Men vänta på mig. Jag väntar på dig. Ja då. Vi är 2800 block hemifrån. Här har vi en sån labyrint till här igen. Yes. Nu kommer vi till hydran. De där vill jag ha. Är så coola. Vad är det för något? De här som sprutar rök.
De kan man använda när man bygger hus och sånt, vet du. Så ryker du ur skorstenen. Coolt. Så jag ska in och smaska på den här. Ja, bara smaska på den här, vet du. Nej, jag kommer. Troma Bao. Du kan inte skada mig, din feta hydra. Slå den i rumpan. Vänta lite. Jag måste ha en bild på henne ju. Ja, det måste ju jag med. Jag får med dig i bilden också. Oh! Jag fick precis när du sprutade eld. Schist. Det blir nice. Nu, tack. Där. Check. Alltså, den här rustningen är ju fruktansvärt OP alltså. Ja, den är liksom... Men den är galen. Men den är skön. Fruktansvärt skön. Vad har man de här troféerna till? Här, du kan bara sätta upp dem. Jaha, är det liksom ett huvud typ? Ja. Jaha. Jaha, du. Du, ska vi se om vi kan... har vi någon sån dark forest någonstans? Dark forest? Du, vi har ju precis jämte portalen hem. Jaha. För nu har vi ju båda du och jag dödat en sådan, de här va? Nu är vi klara med träsket. Mm. Stage 2. Stage 2 is done. Nu ska vi in i stage 3. Och då var det det som jag sa innan. Då är det urgasten och det är... Det var någon... Ja, det var någon i... vad heter den? I skogen. Mm. Så vi drar till skogen. Vi sticker till portalen. Ja. Bam. Hallå där! Hallå där! Köp Robert! Hallå där! Så vi kan åka häråt. Här har vi den mörka skogen nu. Ja. The dark forest. Ja, den här var ju massor med såna här svarta grejer som man blev blind om man gick inne. Mm. Det har vi inte längre. Oh! Vadå? Kolla de här vargarna! Oh! Ja. Mr. Wolf. Och där var en sån. Måste man liksom gå i skogen? Nej, man kan flyga över, men då ser man ju ingenting, va? Nej, då har du rätt i. Ja. Undrar hur bossen ser ut här i de här? Bra fråga. Ingen aning. Men det kan vi kan kolla i det nästa avsnitt då. Det låter som en bra idé. Ja. Ja. Hej, då ska vi göra något mer då. Du behövde ändepärlor. Ja. Så om vi drar hem till mig. Okej. Okay. Så ska du få lite ändepärlor av mig. Mm. Home sweet home. Att du är generös. Ja, visst är jag, för jag har ju en Enderman-fabrik, va? Aha. Mm-hmm. Nu är jag hemma hos dig. Ja, kom ni här nere. Vad är du ens? Jag är här nere. Där jag är du. Jag står bakom dig. Där. Då ska vi se. Då ska du klicka på den. Hur ska du klicka på den? På Last Millennium. Mm, in där. Mm. Här ser du den gula fågeln. Mm. Det är en chocobo. Chocoboom, boom, boom. De här kan man levla upp och man kan få dem till att klättra på väggar och man kan få dem till att flyga och lite sådana grejer. Så man kan breeda upp dem. En chocobo är väl från Final Fantasy, tror jag. Aha. Mm. Så ja, visst är det. Här borta. Vad är det här för mysig plats? Ja, det är... Nu kom Corgi. Ja, nu kom Corgi. Det är en mysig plats. Här kan vi gå ner. Mm. Här nere spånar jag lite draconium och får. Okej. Okay. Så jag får Surtus Quartz. Va? Ja. De här fåren, om du kollar på fåren här uppe. Kom. Mm. Ska vi titta på djur? Nu ska vi titta på djur. Där ser du ett får. Mm. Det fåret. Det är konstigt ut. Ja, det är en sheep ore. Och sen istället för ull så har den Surtus Quartz på sig. Ooh. Så jag klipper dem. Mm. Och då får jag en ore. En Surtus Quartz ore. Fascinerande. Och sen dödar jag dem. Shit, just Eskeli. Sen har jag en farm här borta med. Mm. Där jag farmar. Där jag farmar Endermans och jag farmar Wither Skeletors. Ah. Mm. Så här kan du ta hur mycket Enderperlor du vill. Jaha. Så. Du kan... Du kompan. Ja. Du kan ta en stack Witherhuven också så kan du träna lite.
Jättekul. Kan inte bara vara mitt fel. Kolla vad jag fick. Vad fick du då? Ah, kolla! Det är min. Den försvann. Jag har den här. Jag lägger den i kistan, så åker den in i system och allt. Ja. Så! Ja. Tack så mycket. Varsågod. Hörrni, glöm nu inte att trycka en fet tumme upp. Glöm heller att prenumerera. Ja, 100 kilos tumme. Ja, du vet, sånt som bara... När man lägger den i skrivbordet. Ja, precis. Så glöm inte att följa kompan. Och skriv gärna en liten kommentar. Ja, skriv gärna en kommentar på vad ni vill se mer med kompan och mig. Mm. För det kan vara riktigt, riktigt roligt. Vi kan ju faktiskt spela annat än Minecraft också. Ja, det kan vi göra. Vi kan spela Counter-Strike upp så här, men nej. nej. Så långt ska vi inte gå. Nej, men det finns ju annat. Det finns ju speedrunners. Ja, precis. Och där vet jag det är fler. Som jag redan krossat i. Ja. vi säger så, hörni. Vi ses i nästa avsnitt. Ja. Ha det bra. Hello! Hallå! Hallå!